Hej, det är jag som är Bullar. Äntligen! Äntligen är vi tillbaka med en prodd-video. Det var länge sedan jag proddade. Känns bra, känns mycket bra. Det här är min serie Hur man blir, där jag försöker bli olika artister och visa er hur man proddar som den artisten. Och det går inte alltid så bra, men det är roligt ändå för jag tycker det är kul. Om vi får 2000 likes på den här videon så gör jag en till hur man blir nästa vecka. Troligen blir det på ODZ, inte helt säker. Kommentera om ni vill något annat. Nu ska vi daska bort alla andra som också försöker göra den här serien. Så här, Ben Mitkus, boom! Matte, boom! Det här är original, jag har hållit på sedan 2017. Sen är jag förmodligen sämst, men jag är i alla fall original. Om ni har bott under en sten och inte vet vem Tyler the Creator är, hur skulle man förklara honom då? Han har ju verkligen gått igenom en evolution i sin musik. Om han hade släppt sin gamla musik idag hade han ju blivit cancelled direkt. Alltså, riktigt edgy var han i början. I'll crash that f***ing airplane at that f***ing nigga Bob is in it. Rape a pregnant bitch and tell my friends I had a threesome. Han gick över gränsen hela tiden, blev bannad från så här, Storbritannien tror jag. What are you saying in your lyrics? Nothing, shit to piss old white people off like you. Is that right? That some people find everything offensive. Okay. Han började väl på lite mer klassiska hiphop beats kanske, men ändå lite syntigt och lite jazzigt. Men med texterna som då sticker ut att vara så jävla grova som han har lagt av med. Och nu rappar och sjunger han istället om kärlek och hur gay han är. Här är ackorden i alla fall. Och det som är så Tyler med de här ackorden är ju att basgången går kromatiskt, vilket det gör i jävligt många av hans låtar. Jag antar att det är någon sån här vedertagen jazzteknik som alla använder. Men Tyler använder den väldigt mycket i alla fall. Sen har vi stråkar eller något som kör samma ackord. Nej, inte stråkar, en full orkester. En smutsig synt. Den låter så gullig själv, men tillsammans med allting låter det nice. Lägg till en smutsig bas på det med lite distortion. Oh my god, this is so Tyler, bro. Bruh, ayo, ayo. I'm sick like this motherfucking paradox. Sen har vi lite trummor här och de har jag faktiskt bara, det är bara en färdig loop. Och så la jag till en egen hi-hat. Riktigt gött. 808, riktigt grisig. Och med allting annat. Jag är inte en simp, jag är inte en motherfucking simp. Sen har vi ett outro med lite andra random shit. Ja, jag orkar inte snacka om det. Strukturen är så här: intro, vers, hook. Och hela den här biten är utan trummor någonting. Och sen kommer bitet in och där ska det vara lite rap sen med hans yo, I'm a man. Så liksom. Refrängen igen, outro. Men det är inte ett outro på riktigt, för sen kommer ett motherfucking random beat switch. Grisigt dropp i slutet helt enkelt. Så, sång och text. Allt som behövs nu är att ringa in en white boy som kan sjunga på hooken. Oj, det är ju jag! Problemet är att jag inte sjunger nice alls jämfört med till exempel Rex Orange County som är med på en del av hans låtar. Och jag vill inte heller ha någon så här autotune på eller någonting, för då fuckar man ju upp. Så det låter ju lite falskt, men samtidigt tänker jag, vad fan, det är väl en del av estetiken. When I'm on a mission, or the reason I'm not missing, oh, why would I look both ways, only look your way.
riktigt grisigt. Bara gå i texten, tänk inte på texten, jag bara säger lite random grejer. En grej Tyler hade göra att pitcha upp sin, eller inte pitcha upp den, men formant shifta som det heter. You should make my earthquake. We are idiots. There you go. What's going on? Foxy? Så jag har dratt upp formanten här som ni ser, vilket gör att rösten... Och om jag drar i den här... Och sen, jag vill ju ändå få med den här lite grövre Tyler-rappen, så jag orkar inte skriva en egen vers. Så jag bara tog öppningsversen från Yonkers och försökte låta som Tyler. Det låter så här... I'm a fucking walking paradox. No, I'm not threesomes with a fucking triceratops reptar. Rapping as a mocking dead rockstar. Spreading synthetic wit. Och så tyckte jag det blev så jävla roligt, för jag vill inte säga det här. Making crack rocks out of pussy nigga fishbones. Så det blir liksom en paus och så säger jag bara fishbones. Flintstone making crack rocks out of fishbones. Pretty funny when this guy tries to recreate edgy Tyler the Creator, you know. I love you, Tyler. You're my little sweetheart. A little sweetheart, little sweetheart. Ja, det här, det är allt. Alltså, mer har jag inte gjort, så jag spelar hela skiten. 2000 likes så gör jag en till hur man blir nästa vecka. Snygg jag, snygg är du och snygg är... Wait a minute. Ride around town in a McLaren. I'ma let the air in. I can see it in your eyes. It's about to happen. It's about to happen. When I'm on a mission, you're the reason I'm not missing. Oh, why would I look both ways? Only look your way. When I'm on a mission, reason I'm not missing. Oh, why would I look both ways? Only look your way. I'm a fucking walking paradox. No, I'm not threesomes with a fucking triceratops reptar. Rapping as a mocking dead rock stars. Wearing synthetic wigs made of antwars. Dreadlocks, bedrock. Harder than a motherfucking Flintstone. Making crack rocks out of fish bones. This boy Jasper trying to get grown. About 5'7" of his bitches in my bedroom. When I'm on a mission, know the reason I'm not missing. Oh, why would I look both ways? Only look your way. When I'm on a mission, know the reason I'm not missing. Oh, why would I look both ways? Only look your way. In the mirror, implications don't care. I live like no fear, except for the idea that one day you won't be here. I will not pitch the ball, eyes are green, I harvest the bones. It's nothing to do the mother gone, but if it didn't guarantee she'd be gone. Well, I got a plan, but the walk in the bed. No, no, fuck. I'm a fucking homosexual. What?